Oh, Sven! Ui, ui. Ja, nu var det riktigt bra faktiskt. Ja, ska du provlanda? Det var lite varm flyg. Så ja. Åh, vad härligt. Perfekt. Ja, det gick ju bra. Det där gick ju jättebra. Oj, oj, oj. Det är vinden som kantar den. Går det svänga hitåt? Oj, där är det. Kan du lossna där? Så att inte fyller den riktigt ordentligt. Nu då, håll, han vill glida ut, så du måste hålla den ner. Jag är ju som jag blöt om händerna. Ja, men det går ju bra.